Det här är alltså sista avsnittet av den här fina karriären med IFK Norrköping i den nordiska superligan. Så innan vi går in i videon, pumpa upp den här sista videon till 500 likes, då blir jag mer än superglad. För jag har fått hur fina kommentarer som helst på hur jag ska förändra det här laget, hur vi ska vinna den här nordiska superligan som vi ännu inte har lyckats med. Det här är alltså fortfarande i förra säsongen, vi kom alltså trea, nu ska vi vinna allting, vi ska komma etta, så är det. Utom Svanes Army så ska vi kvala till Champions League med tanke på vår tredje placering. Det här kommer bli mycket, mycket intressant. Jag vet inte hur mycket jag kommer spela, men ändå är det otroligt roligt alltså. Hajduk Split, kolla på den här bilden. Där var jag i Split på deras arena. Och säga vad man vill om den här tröjan jag har på mig nu. Det har absolut ingen betydelse. Det har absolut ingen anledning till att jag har den här, men den är här. Gissa vilket lag det är i kommentarerna. Nu ska vi in och jag ska berätta för er hur vi ska göra med det här laget, vilka vi ska sälja. Men innan det, den 29 september, då släpper jag min första FIFA 23 video och det har med ett karriärläge att göra. Det här är er sista chans att påverka vilket lag det blir. Skriv i kommentarerna, alltså torsdagen 29 september, då ökar vi, då kör vi. Det ska bli så jäkla kul med FIFA 23. Gyökeres, han ska bort. Han ska bort. Vi håller dessutom på att göra om Almqvist till en CF för att det tar för lång tid att göra om honom till en anfallare. Så han kommer att vara på topp. Han har bra avslut faktiskt nu mer. Han hade ju ganska dåliga i början där, men nu har han väldigt fina avslut. Men det här var en idé från en av er och jag har inte hittat kommentarer nu, men jag vet att det är en fin kommentar. Att ha Almqvist där, köpa in typ Vålemark eller någon annan fin ytter och ha på den kanten. Gyökeres, han var inte tillräckligt bra. Jag tycker inte han gjorde det tillräckligt bra. Så han säljer vi. Och så funderar jag på om vi ska köpa in en central mittfältare också, mer defensivt ankare. Tyvärr hittar jag inga roliga alternativ, men någonting blir det nog. Dessutom skrev den här killen eller tjejen att vi ska spara Thorlacius, vår målvakt. Vi ska inte sälja honom för han är bra. Han är en akademispelare. Vi vill ändå behålla en del produkter i laget. Och han är 75 rated nu, så det ska vi verkligen göra. Dessutom har ju Levi då lämnat klubben. Det är ju tråkigt att se, men han vill ju testa vingarna någon annanstans. Så man får ju liksom bara applådera honom till en väldigt fin karriär här i Peking. Och självfallet ska vi fortsätta på vår identitet med isländska spelare, men också spelare som har lirat i Peking förut. Alfon Samsted, han ska in. Vi kommer värva honom. Sen så ska vi se här på anfallet yttrar som vi också har liksom scoutat spelare från. Där är ju Vålemark ett bra alternativ. Tim Pritsa var ett alternativ som anfallare. Amin Sar, ett annat alternativ. Men jag tror nog jag kommer köra med Almqvist som liksom striker. Han har också fina liksom stats med sjuk speed pace. Bränner en annan spelare, men det blir så orealistiskt, det blir konstigt tycker jag. Vålemark är ju spelaren som jag egentligen vill ha in i laget. Det hade varit skitkul. Även här en kommentar från någon som tydligen är kusin med Vålemark eller någon typ av släkting. Jag kommer inte ihåg exakt, men ni ser kommentaren här. Så att något i det här stuket kommer jag värva. Men jag blir fundersam där. Oh, vi har otroligt mycket pengar alltså. Tänk att vi som Peking, vi som klubb kan värva så här mycket spelare för den här fina summan. Det är ju också mycket beroende på att vi sålde Bergman för en otroligt fin summa. Jag vet inte om Samsted på riktigt liksom slog igenom så där värst mycket i Peking. Jag såg att han var utelånad en hel del till typ Sylvia, Landskrona, en del andra klubbar i Sverige. Så att jag vet inte riktigt om han hade det där i svensk fotboll, men han var ju sjuk nu i Bodø Glimt och har liksom fått sin utveckling där igenom, vilket är sjukt imponerande. Men vi kommer köpa honom, vi går vidare. Ska vi kunna gå vidare snart? Eller vill de liksom bråka så här mycket? Nej, 9,5. Och där kommer vi också överens med Alfons Samstedt. Han får en bra lön. Det spelar ingen roll, det är sista episoden det här. Det är det sista avsnittet. Vi har en fin spelare i laget nu. Och det blir ju lite av en breddspelare samtidigt som vi får en liksom renodlad ytterback. Wahlqvist är ju i för sig det också. Men vi har nu väldigt, väldigt fin uppsättning här med Wahlqvist, Daland. Vi har Samstedt. Vi har Helgarsson som jag fortsatt kommer spela med. Jag menar, vi kan inte liksom ställa honom åt sidan. Och nu kommer då buden på Gyökeres. De vill byta alltså här lite. Det vill ju inte vi.
De går med på 17,5 miljoner. Vi kommer att skicka iväg Gyökeres. Det är klart, om vi hade fortsatt den här karriären, då hade jag definitivt sålt Almqvist här för verklighetens skull. Men det är sista säsongen, vi behöver honom. Gyökeres är såld, han flyttar till Spanien, till Granada. Mycket vackert. Nej, alltså det här är en jäkla tråkig bugg. Alltså till nästa FIFA, jag tror jag kommer ta bort den här att det är svårt att förhandla. För att det blir tråkigt när Feyenoord aldrig vill släppa Vålemark. För nu kommer vi inte kunna köpa honom den här gången heller. Och det sätter mig i en jäkla prekär situation. För nu vet jag inte hur jag ska göra. Och Vålemark hade velat komma till Norrköping med de fina ekonomiska musklerna vi har nu. Jaha, vad gör vi då? Då har jag hittat den andra vi ska köpa istället nu, eller försök oss på i alla fall. Det är Paulos Abraham. Vi kommer kunna lägga ett bud på honom. Kolla där, alltså han har 86 i maxfart, 83 acceleration. Han har 81 reaktioner. Han har otroligt fina stats. Och jag menar, han är 23 år gammal. Han kommer kunna växa till 80 under den här säsongen. Och vi får honom billigt, alltså 12 millar. Och billigt är det ju inte såklart, men ni fattar vad jag menar. Dessutom så realistiskt, nja, det är det väl inte egentligen. Men med tanke på hur det här har sett ut den här karriären, att vi är så pass bra, vi är det bästa svenska laget, AIK har varit riktigt dåliga under den här perioden i Nordiska Superligan, de har till och med åkt ner vissa sessioner, så då är det verkligen, tycker jag, att vi tar Paulos Abraham. Dessutom så hade han ju inte gått vidare heller i karriären. Om han hade dock liksom varit redan i Premier League eller Serie A, då hade det varit mer overkligt. Nu blir det ändå någonstans realistiskt. 23 år gammal svensk, 76 rated, han kommer växa till sig. Almqvist kommer snart bytas över till en CF som han alltså spelar på här, som ni ser på det viset. Och vi har flyttat ner Sigurdsson bara pyttelite grann, så han hamnar bakom där då som komspelare. Jag tror jag ska ta in som sagt en CDM också. Jag vill bara ta en titt här på fina Albert som var väldigt bra i förra episoden. Oj shit, kan han spela anfallare? För om man kan göra om honom till anfallare, nej, 158 veckor. Det jag menar med central defensiv mitt, det är för att vi har Tekke, vi har Olsson. De två är liksom ganska offensiva ändå, eller i alla fall en offensiv framåtlutad nisch. Ja, det där blev väldigt konstigt formulerat. Den enda vi har är ju Krygård som är stor. Vi har Hallemo också, men han är inte tillräckligt bra. Men Krygård, räcker han? Det är frågan. Ja, kanske gör han det. Vi ska kolla lite. Han ska i alla fall förlänga. Det är ju inget snack om saken. Han har ju missnöjd med sin lön. Okej, men nu blir det mycket intressant här. Han kan gå upp till en CF. Det gör han nu. Vilket gör att han får en lite mer defensivare, eller offensivare såklart, roll. Dags att börja leverera nu, Pontus. Han är missnöjd också med sitt kontrakt. Det är ju absolut inte bra. Åh herregud. Ja, men han ska ha pengar. Ett års förlängning. Ja, men det är perfekt. Jaha, italienska Sampdoria vill ha Adegbenro. Det går vi ju inte med på. Och sen så ska Bournemouth ha Olsson där. Det går vi inte heller med på. Men det som är sjukt är att Adegbenro fortfarande är bra. Och det är en bra backup att ha i laget. Tror att det här är en playoff-match faktiskt. Wahlqvist ska spela för att han gick upp till 77 och han vill spela. Så att, ja men varför inte? Så att vi kommer gå in och simulera matchen här. Det är ett väldigt bra lag vi har. Men det är viktig match här, för vi vill ju gå till Champions League. Och vi tar 2-2. Och direkt då så har vi ett hemskt spelschema alltså. Jag kommer kanske spela matchen mot Galatasaray borta, i alla fall en halvlek, jag brukar ju säga så. Men det här är skönt, vi har liksom jättefina spelare vi kan varva med nu. Dock så ska vi vara medvetna om att vi vill ju verkligen vinna ligan nu, så att det gäller ju att inte varva och förändra för mycket mellan olika spelare i laget. Men vi gör så här, vi snabbsimulerar borta mot Ålborg som vi kryssar mot 2-2. Otur där att de gör mål i 87 alltså. Oj, Albert går upp till 80 alltså. Jäkla vad fint det är att se. Åh herregud, den turkiska bortamatchen, den är svår med tanke på att de har ruskigt fin publik. Det har de alltid haft genom typ alla tider jag har i alla fall levt. Jag vill också bara säga en sak med just ligaspelet. Det är att man ska inte få för mycket stress på grund av poängtapp som jag fick i förra episoden, för att det funkar att komma tillbaka. Den är jämnare än vad man tror, den här ligan. Man kan verkligen vinna ligan. Oh, och tappa många poäng liksom. Pontus Almqvist får tillbaka bollen och skjuter. Ni vet ju säkert redan det, men det är ju inga bortamål som gäller. Och nu då. Paulos Abraham. Ska han göra målet?
Nej, det där är dåligt av mig. Han är högerfotare alltså, men det är dåligt av mig. Nu har de press på oss här. Det är ett skott som Torlasius visar sin kvalitet på. Jag ska säga det, en sak i min värvningsstrategi. Jag hade faktiskt, om möjligheten funnits, velat värva Jordan Larsson. Problemet är ju att han inte finns på FIFA just nu. I alla fall inte, nej, inte just nu när jag... I den här saven, oh, vad nära! Paulus Abraham är så jäkla fin att spela med på kanten. Snabb, kreativ, först av lika slut. Och därför går vi över på en sån här simulering så jag kan vara handlingskraftig ifall någonting skulle hända. Nej, de har alltså gjort mål här under simuleringen så att vi kommer gå in nu och försöka göra lite förändringar. Ja, ytor öppnas upp när vi går framåt. Men, ja, det där är fint spelat. Oh, vad nära de är. Ja, det kommer de nu igen. Ja, vi har ingen chans. Ja, jag får hoppas att det blir en bugg här nu och att vi vinner. Nej, det gör vi inte. Ja, vi förlorar, vi åker ut. Men vi kommer spela i Europa League. Nu har inte grupperna kommit här, men hoppas vi kan göra det bättre i Europa League den här gången. Hemma mot Rosenborg. Vi vinner! Så ja, det där är viktigt. Alla poäng från början är viktiga nu. Det har vi erfarit de här senaste säsongerna. Jag såg den här spelaren. Han har faktiskt lirat i någon nordisk liga. Antingen Norge eller Danmark. Men han spelar i Bayern München nu, vilket är sjukt. Jag tänker att vi kan dra in Sivert kanske. Om han var med senast mot Djurgården här vet jag inte. Det här är annars ett alternativ också. Höjult. Ska vi ta Sivert? Vi avvaktar lite till. Men någon sån här lirare kommer vi ta in. Shit! Kolla på den åldern han har. Och att han har ett fint värde nu. Och 77 rated. Det där hade varit sjukt. Men det känns konstigt. Jag tror att Almqvist gjorde mål senast. Hoppas han gör det igen. Vi förlorar mot Molde. Frågan är, spelade de med Sivert? Sivert Mansvar. Nej. Shit, mitt betyg alltså, vad är det som sker? Jag har inte ens kollat på målen den här säsongen. Men betyget ser inte bra ut. Nu möter vi dem som är uppflyttade den här säsongen. Men de har börjat väldigt bra. Hemma mot Nordsjälland. Vi vinner 3-1. Albert gör mål. Tess Valetekia och Samsted. Så ja. Alltså grejen är så här. Vi har 51 miljoner. Alltså vad ska vi göra egentligen? Vi måste göra någonting. Jag köper en till central mittfältare. För nu har vi också fått vår grupp i Europa League. Som ni också ser kommer ställa till spelschemat. Vi har Valencia i gruppen. Vi har PAOK igen. Och så har vi Lech Warszawa. Eller Warszawa. Jag hoppas vi kommer kunna komma minst två i den här gruppen. Det borde vi kunna göra. Men en bredd i truppen är viktig. Så vi tar in en till spelare. Vet ni vad? Han här är 189 cm lång. Han är norrbagge. Det gillar vi. Och han är central defensiv mittfältare. Vi tar in honom. Vi splash the cash. Vi har liksom en satsning nu. Vi måste försöka. De vill att vi ska ge bort Wahlqvist. Det tycker jag låter väldigt nonchalant av oss att bara lämna ifrån oss en sån där trogen kille som har spelat hur mycket som helst i laget. 17 millar då, kom igen då. De går med på det, så ja. Det här kommer bli en dyr värvning. Han spelar faktiskt på riktigt i Salernitana, så att det är ju kul att han får liksom ta något nytt steg i sin karriär. Oj, han går ner i lön. Nej, men det kan vi inte gå med på. Han ska ju såklart tjäna mer. Han ska tjäna 45 ungefär. Sådär. Jag vet jag kan dra ner siffrorna. Jag vet jag kan tjäna mer pengar, spara mer pengar. Men det skiter vi. Spela till Stabek ser jag här också på min mobil. Alltså jag fattar inte. Jag blir så jäkla lack på det här. Det står att han är CM och CDM. Och så tar det 75 veckor för honom att göra sånt i CDM. Jag måste scouta detta bättre. Men jag blir så ruskigt irriterad när jag ser det här. Ja, nu är det bortamatch mot Randers. Och vi förlorar med vårt bästa lag. Vilket är helt jäkla otroligt. Vet ni vad? Vi simulerar den matchen mot Valencia. Vi simulerar mot Elfsborg. Vi spelar borta mot Bode Glimt. Vi måste spela matcher också. Spela liksom en halvlek här och var. Vi gör det lite oftare nu. Och borta mot Valencia, jag förväntar mig ingenting här. 4-2 förlust. Det är såklart så att de här lagen har också blivit bättre. Abraham med mål i två matcher i rad. Man ska vara ärlig och säga att vi har liksom varenda säsong inlett ganska trögt faktiskt. Här vinner vi i alla fall mot nykomlingarna Elfsborg. Jag ska se på deras lag där. De har Strand, Jardjue, Henriksson. De har ganska likt lag. Ockels, Ondrejka som de har kvar på riktigt då alltså. Vilket är ganska sjukt. Vi ska se här på tabellen nu. Som ni ser här så trögstartar vi lite grann. Vi har 10 poäng, 3 vinster, 1 kryss, 2 förluster. Så att det är Molde där som har stuckit iväg. Vi ska spela nu borta mot Bode Glimt första halvlek. Jag tror det är viktigt att liksom hitta ett bra flow. Jaha, alltså det verkar som att spelare är irriterade på att vi inte gör så mycket. Vilket känns konstigt för vi gör ganska mycket. Jag är ledsen men jag gör vad jag kan, jag lovar dig liksom. Ja men det är intressant. Så här kan vi ju faktiskt också ställa upp det ibland när vi har trötta spelare.
spelare. Vi kör Tekke som en kom. Och så kör man Bohinen och Krygård där. Sen är Koffe med också, kan spela lite var som helst. Ja, men det känns ändå bra här. Vi ska spela nu matchen mot Bode Glimt borta. Daland får komma in från start. Ja, men det här känns ganska verkligt ändå. Det är borta liksom långt upp i Norge, borta i Bode. Där har vi inte spelat här in-game någon gång hittills. Kul. Titta, de har Castillejo. Frågan är om det är han, men det måste ju vara han. Förutom att vinna den här halvleken så är målet att göra mål med Almqvist, för han har gjort två mål i förra matchen. Vi måste rida på den vågen. Vi måste få en anfallare som vinner skytteligan. Du skojar med mig. Det är inte sant. Jag orkar inte om vi får en skada på Abraham där, för då har vi ingen riktigt bra ersättare. Kom igen nu Abraham. Upp på bena. Stå på bena. Jobba igång kroppen. Det där gillar vi att se. Jobba igång dig själv. Hoppas han... Nej, han har skada. Åh nej, jag vill inte. Just det, Bohinen fick nummer 2, vilket är sjukt alltså. Men det är fint, och det är mål! Och det är Pontus Almqvist som gör det. Ja, men det där är ju alldeles strålande vackert. Vi gör 1-0 borta i Boda. Så ju! Vilket samarbete av många fina spelare här. Frågan är hur det är med vår kille. Oh, han har tagit sig på baksidan där. Nej, vi skickar ut honom just nu faktiskt. Det finns ingen anledning att fortsätta. Och de spelar faktiskt jättefin fotboll här, och jag trodde det blev mål, men det blir det inte. Nu när jag tänker efter så borde man kanske köra med Samuel Adegbenro som anfallare när vi har skada på Abraham och då Almqvist ute på vänsterkanten. Men jag vill ju fortsatt liksom nu få igång Almqvist och att, men kolla på det där, 2-0, det är Almqvist igen. Jag vill att han ska vara bra på anfallet och göra sina mål nu och fortsätta på den här vågen. Därför känner jag mig lite kluven om jag vill flytta position nu, byta. Shabani, oj, vad händer i den här matchen? Är det ett hattrick? Det är ett hattrick. Och det är Pontus Almqvist. Ja, men det där är strålande, det är bedårande, det är perfekt. Tänk vad sjukt alltså hur det går. Jag kommer vara jäkligt orealistisk här för att spara på manskapet. Och så hoppas jag att vi vinner den här matchen nu. Annars blir jag besviken, ledsen och allt möjligt. Så gör vi. Bytet har genomförts. Vi låter matchen gå igång. Och sen så simulerar vi och hoppar till resultatet. Vi vinner 3-0. Woo! Ja, nu är jag nervös. Uttänkt knä. Borta 4 veckor. Det är ju tråkigt att se. Man ska säga att det kunde ha varit värre, så att det är ändå helt okej. Okay. Vi har den här spelaren också, Scheving som vänsterytter, en ungdom, 19 år gammal. Han skulle man ju kunna jobba lite med här. Ja, vi får se vad vi gör. Ja, borta mot galna MFF. Det är Albert som gör mål. 1-1. Ja, men det är ändå bra. Albert missar straff. Ja, vi simulerar mot Pauk på hemmaplan. Vi vinner 3-0. Det där är viktigt. Och Almqvist gör det bra på sin anfallsposition. Då möter vi Häcken på hemmaplan. 1-1. Det där är inte bra. Det där är verkligen inte bra. Men vi kommer tillbaka i matchen. Nej, vi ligger femma som ni ser där. Dock så har vi för mycket poängtapp i min mening. Jag tycker vi borde kunna vinna fler matcher. Vi har vunnit 4 av 9 stycken. Och Molde drar ifrån. Det är dock lugnt, för de kommer inte vinna ligan. Det vågar jag nästan säga. Nu testar vi Sigurdsson där, Tekke där. Så här gör vi nog för att få ut maximalt av laget. Nu får Wahlqvist också spela den här matchen. Kom igen nu då, kom igen. Yes, vi vinner 3-2. Det är så viktigt. Albert Almqvist och Helgarsson. Så skönt är det. Okej, nu börjar Abraham komma tillbaka från skadan, vilket är skönt. Men han kommer nog inte gå in direkt här. Och så är det den vanliga buggen här som ni såg för typ 5 episoder sedan. Borta match mot Warszawa. Vi har lite decimerat lag och vi lyckas ändå vinna matchen. Almqvist gör mål som inhoppare. Mycket skönt. Albert kan ju inte slå straffar alltså. Det blir direkt en förändring på straffskyttet. Vad har vi straffar då? Där har vi. Det är ju inte Albert som ska slå dem, utan det blir... Kan det vara? Ja, men Sosa är ju... Det är konstigt för att han är bra på straffar här, Gudmundsson, Albert. Men ja, det får väl bli någon annan då. Det får bli Almqvist här. Gnaget har inte vunnit en enda match, och det gör de inte nu heller. Men vi kan inte vinna mot Gnaget som ligger sist i tabellen. Ja, men det här är tabelläget just nu. Vi ligger 2 poäng bakom Molde, så att just nu är det jämnt där uppe. Vi har alla möjligheter i världen. Vi möter Strömsgodset nu. Jag är lite sugen på att spela faktiskt, men det kanske är bättre att vänta till nästa match mot Bröndby som vi möter. Men det där är laget som ni nyss såg. Jag tror inte jag gör några förändringar, utan vi går in och snabbsimulerar. Helgarsson 75 ratad nu. Vi vinner 2-1. Almqvist gör det i 8. Men varför tar Albert straffar? Vad händer? Det är en bugg. Ja, styrelsen är väldigt arga på mig nu för att jag inte liksom jobbar med ungdomsverksamheten någonting. Så att jag måste göra det bara för att
att de ska bli glada här. Jag fixar det, som ni vet. Hemmamatch med ett mycket decimerat lag. Och vi möter Warszawa och vi vinner ändå 3-0. Så att de är inte så bra. Sam Adegbenro gör mål, Sosa gör mål och Sosa. Så ja, där får vi liksom äntligen lite betalt för vår stora trupp. Nu ska jag nog spela den här matchen, för det kan kännas roligt här. Århus leder serien, men vi kan gå upp på lika många poäng. Och det tänker vi göra. Platinum Cars Arena. Jag har faktiskt liksom fått så här sjukt många idéer på roliga serier man kan göra på FIFA 23. Liknande såna här då alltså. Men en av dem är ju liksom typ ett Palermo eller Parma karriärläge på FIFA 23 med Serie B-laget då. De har ju lagt till italienska andra liga nu. Så det ser jag mycket fram emot. Sen finns ju andra alternativ också, liksom att göra ett United karriärläge eller ett Arsenal eller något i den stilen. Men det gäller att fullfölja dem, och det blir ju enklare att fullfölja när vi gör på det här viset. Oh, Almqvist! Almqvist! Han är helt sjuk, Almqvist! Och skjuter! Oh, Almqvist! Tesfaldi täcker. Och nu då, Almqvist över på Bohin, och sen in i mitten, Bohinen. Och så är det Almqvist som gör 1-0 i den 10:e matchminuten. Fasen vad fint det där är. Pontus Almqvist med hjärtat i Peking, med hjärtat i Norrköping. Han gör mål igen. Det var ju Bröndby som blev nordiska mästare, alltså i den här serien, för 2 säsonger sedan. Och även fast vi kom 4 den säsongen, så var väl det typ den säsong som vi var närmst att vinna, kan man ju säga. För vi kom ju faktiskt 3 i fjol, men vi var inte alls lika nära då. Och oh, vilket skott, och på returen då. Nej, Tecke. Och där har vi den, där har vi den. Och det är Paulos. Amen. Satan i gatan vad de är aggressiva nu. Hitta inte ut på kanterna, för där är vi väldigt sårbara just nu. Oh, Senora, Senora. Nej, stoppa Senora. Och han skjuter. Bollen upp och oj, oj, oj. Alltså Almqvist är verkligen en klass för sig just nu. Han är så jäkla bra och skjuter. Ja, men det är inte sant alltså. Tjena, hallå. Satan. Bohinen, mycket bra boll för Albert. Albert, men vad, alltså, ingen kan skjuta alltså. Jag kommer spela fram till att vi gör ett mål till och sen simulera, för annars så tror jag vi tappar poäng här. Bohinen tillbaka för Abraham. In i mitten, ja, där finns Almqvist. Åh, vad nära. Åh, vad fult de spelar alltså. Fy tusan. Den då bollen, in i mitten för Adegbenro. Nu då, Adeg. Ah! Åh, de, nej, det är inte sant. Vad är det för superkraft? Vad är det för superkraft? Det är... Nej, ibland svaret som borde man kanske bara simulera när man har bestämt sig för det. Jag får gratulera dem till en jävla bra match. De har varit sjukt bra. Samtidigt så har vi missat otroligt mycket målchanser. Så att vi gör så här. Det finns en gnutta hopp om man gör så här. Och nu kommer vi och möter liksom ettan i serien. Så att jag kommer gå in och spela första halvlek. Men jag spelar inte mer än första halvlek. Alltså så är det bara. Ja, just det. Det var den här spelplatsen i episoden då vi kunde vinna guldet. Vi var jättenära då. Vill ju ha tillbaka den där bollen. Får också den. Åh, jag skulle fått med mig straffen. Finns bra yta på kanten där. Krygård hittar också den ytan. Nu då. Ja, men det där är så fint. Hur kan vi inte göra mål offside? Okej. Mycket fint spelat, Albert. In i mitten. Nu då. Ja, det blir 0-0 i den här första halvleken. Och jag kommer simulera. Jag hoppas vi kan vinna den här matchen. Det blir 0-0. Här ser det ju ganska lugnt ut. Så vi kommer nog simulera med ett ganska dåligt lag. För vi har Midtjylland i nästa match alltså. Och då borde vi förlora den här matchen. Och det gör vi också. Klöjvert alltså, är han så bra? Ja, tabelläget ser ut så här. Vi har inte förlorat så många matcher, men vi vinner för få matcher. Bara 6 vinster av 14 möjliga. Många kryss här, men det är fortfarande jämnt där uppe. Europa League, hur ser det ut då? Vi har fortfarande möjligheten, eller vi har fortfarande risken att inte klara det. Men vi kommer nog liksom långsamt simulera sista matchen och se om vi behöver hoppa in. Ja, fjolårsvinnarna på hemmaplan. Vi vinner 3-1, så jäkla viktigt. Abraham, Jamal, Almqvist, Krygård. De har dock inte gjort det så bra i den här säsongen. Nej, fan, de vann inte alls ju. Det var ju Köpenhamn som vann, gjorde de ju. Men nu är vi i alla fall med där uppe. Oh, Bröndby har dragit ifrån lite. Alltså, kolla på det där. Almqvist är 85 rated nu. Han är helt otrolig alltså. Vi kommer simulera borta mot Bayern på Tele2. Hoppas vi kan vinna matchen. Det gör vi. Det är så viktigt. Almqvist gör mål. Sigurdsson, Almqvist. Ah, kul. Kul att Almqvist levererar 12 mål. Han är skyttekung nu. Det är precis det vi vill ha. Bra kommentar av dig som skrev den. Alltså det är verkligen sjukt viktiga matcher nu, för att Bröndby bara vinner och vinner. Kan vi vinna mot Djurgården? Jajamän, det kan vi göra. Almqvist, Bohinen och Sigurdsson. Bra jobbat gubbar. Mycket bra jobbat gubbar.
Okej, det är den här matchen alltså. Det är Europa League, alltså inte Champions League. Det är FIFA som buggar. Men vi kommer simulera här långsamt för att se utvecklingen av den här matchen. Åh, vi har Köpenhamn borta nästa match. Tjena alltså. Skönt att få lite vinster i ligan nu. Tre raka har vi. Sen är det alltså mot Köpenhamn där det gäller att vinna. Och sen har vi Lilleström. Sen har vi ett litet uppehåll. Oj, alltså vilka matcher vi har. Nordiska Superligan alltså. Nu får han chansen, Pontus. Pontus, gör han mål. Gör han mål? Jajamän, det gör han. Kung! Nu gör vi en chansning här. Det får bli som det blir. Och vi vinner. Ja, men det blir intressant att se här vilka vi möter i Europa League. Ja, men. Det där är inte sant alltså. Hur? Nu, helt seriöst. Alltså, det hade varit så mycket bättre om vi hade kommit trea i gruppen och fått spela Conference League. Det här gör, alltså, hur ska vi på något sätt kunna liksom motstå eller mota på något sätt ett sjukt jäkla Bayern München. Ja, men så här är det. Ni ser att Brøndby har vunnit sin match. De vinner och vinner och vinner. Jag förstår inte, men de kommer hamna i en svacka. Det kommer de göra. Det kan jag inte lova, men jag kan nästan lova det. Så att vi kommer gå in här och spela första halvlek borta mot Köpenhamn och så simulerar vi resten. Ja, här har vi honom, skyttekungen. 13 mål, Pontus Sandqvist. Parken i den danska huvudstaden. Häftig match att spela. Jaha, snacka om ett BS-mål. Bra start, Svanis. Jävligt bra start. Ja, det här är ju regerande mästaren då som vi möter i den här matchen. Bra, mycket bra. Mycket bra, Krygård, den kom fel. Mycket bra, Ozu. Nej, Mokoko. Han är, alltså, är det han från Dortmund? Men det måste vara det, va? Nej, nu är det frustrerat hos mig här. Jag kommer inte klippa med mycket av det för att de... Alltså, kolla. De spelar som att de är Neymar, Messi och allihopa alltså. Nej, vi får inte med oss någonting den här halvleken. Vi har inte haft ett skott liksom, så att jag har inte visat mycket kan jag säga. Så därför kommer vi simulera. Om vi förlorar matchen så förlorar vi matchen. Det är fortfarande inte kört på långa vägar, men vi kommer förlora matchen. Vi vinner matchen! Vi vinner matchen! Wow! Vad skönt! Samsted tar utvisningen, Almqvist gör mål och Sigurdsson. Hemmamatch mot Lilleström, det stod att det var snö här och vi vinner 3-2. Alltså varenda trepoängare, varenda poäng är viktig för oss. Och att vi kan ta treor, det har vi gjort bra senaste tiden faktiskt, trots mitt usla spel. Okej, 19 matcher in, det är alltså hälften av säsongen. Det har liksom blivit ganska uppdelat här. Vi har 38 poäng, Brøndby har 43. Sen är det Molde, sen är det ett glapp neråt. Men mycket kommer att kunna hända den här säsongen. Vi har alltså just nu ändå ett bra utgångsläge att haka på där uppe. Nu gäller det bara att vi gör det resten här. Och nu kommer vi ju inte spela något mer här, men jag kommer ändå delegera en förnyelse med Adegbenro. Han är dock ganska gammal, men han borde, ja, sporadisk. Han tycker det är gött att sitta med liksom och spela när han får. Så den här spelaren, 5-star skill moves, 5-star weak foot, har otroligt fina stats, snabb som en räka. Och så har vi alltså 18 plus 4 den här säsongen totalt, 14 plus 3 i Ligue 1. Ja, jäklar vilken talang här alltså. Mårten Olsen, riktig jäkla kung, han ska in i laget. Ja, men här har vi honom. Mårten är alltså 67 rated, han är målvakt och jag har så mycket målvakter, men han får väl utvecklas. Ja, laget ser ju väldigt roligt ut, måste jag säga. Det ser roligt ut, det ser bra ut, det ser fantastiskt ut. Jag vet inte vad jag ska förvänta mig i en sån här match mot Köpenhamn. Vi vinner igen! Vi vinner igen! Almqvist gör två mål, han är kung! Och där tappar Brøndby en trea där. Det är mycket fint att se, men det spelar absolut ingen roll. Det är så jäkla långt kvar att spela, så att inga förhastade slutsatser. Djurgården borta är ju ofta en svår match, och det är det nu också, trots att de ligger där de ligger, för de har inte haft en bra säsong alls. AIK har bara en seger, vilket är helt sjukt. Jag fattar inte hur de inte kan göra mer. Sak samma, vi kan inte prata så jäkla mycket. Ja, men titta, vi har ändå en bra ersättare. Tess Falletäcke, nu ser vi resultatet. Borta mot Diffen, vi vinner 2-1. Abraham och Sam Adegbenro kommer in alltså mot Albert. Ja, men trevligt. Sjukt, det är något Benfica vill låna Samuel Adegbenro. Frågan är alltså, Ayamuso är på mig hela tiden att vi ska göra någonting med laget. Jag är liksom kluven, behöver vi någonting mer i den här truppen? Vi har inte så mycket pengar, men vi har ändå pengar att göra saker med, så vi skulle ju kunna förstärka. Jag vet inte vad vi, en vänsterback absolut, men att köpa från Köpenhamn, nej, det tror inte jag på. Och Wålemark är fortfarande oförändrad i sin take på att göra en flytt. Fors skulle man ta,
kunna ta in. Men vi har ju så jäkla fin form just nu, så att jag vill inte röra till det för mycket med en ny spelare som ska in i vårt system. Utan vi kanske ska köra på det här. Amar Ahmed Fata, alltså han som spelar i AIK förut nu i Troja eller Troyes eller vad man nu säger. Men spelar i Inter. Nja, jag vill inte ta in honom. Jag kanske köper en försvarare i och för sig, med tanke på att vi behöver det. Det är en hög prioritet i vår varumärkesexponering och mitt betyg är riktigt jäkla kass. Frågan är typ om Erik Karl är ett alternativ för oss. Han spelar i Sulte Vargen i belgiska ligan. Jag tycker vi köper honom, så får vi se om han är av rang. Jag tror i och för sig inte det, med tanke på att vi är i Ligue 1. Jag tror de vill ha något mer. Vi kan kolla på den här spelaren också. Han ser bra ut. Avila alltså. Och vi möter Bayern på hemmaplan. Stockholmarna förlorar. Vi vinner med 3-2. Helgarsson, Abraham och Abraham. Yes! Hur ska det här gå? Shit, Helgarsson håller på att utveckla sig till något alldeles speciellt. Med tanke på att vi ska köpa en spelare med rang till positionen försvarare. Så den här vänsterbacken, han har en hög utköpsklausul. Så vi betalar den, så hoppas vi att det är en spelare av den rangen som det snackas om. Jag fattar inte. Jag köpte den här spelaren men det går inte uppåt alltså. Jag får inte den färdig. En hög prioritet. Jag fattar inte. Och han var 77 rated. Det är så konstigt. Det är inte realistiskt att göra på det här viset, men han får vara med. Han får liksom göra sitt i den här klubben. Vi har MFF borta i kuppen. Vi vinner 2-1. Abraham och Almqvist. Men jag tänker så här. Kan styrelsen bli glad om jag skickar upp ett par spelare från akademin, så de får liksom lite speltid där uppe. Inte speltid, men de får komma upp i laget. Kan de gå upp? Jajamän, vi går upp lite där. Mycket, mycket bra. Snyggt jobbat. Jajamän. Ja, så där ser tabellen ut alltså när vi går in i februari här. 47 poäng har vi. De har 46. Det är otroligt jämnt är det. Och det är mycket som står på spel inför avslutningen här. Sosa ska naturligtvis inte spela den här matchen. Midtjylland borta. Och vi vinner 4-0. Vi vinner 4-0. Albert Wahlqvist. Albert Tesfaldet. Täcke. Nej, spelschemat är inte min styrka alltså. Vi möter alltså Lilleström i kuppen. Sen har vi, viktig match mot Århus. Och Bröndby. Vilka matcher vi har nu. Vi kommer nog att spela Bröndby-matchen. För de var ju hemska att möta senast. Så jag vill ändå ha någon typ av revansch. Kom igen då. Kan vi slår dem där då? Jajamän, vi vinner 3-1. Almqvist kommer in mot Sosa och gör mål. Kuppen, vi har ju ingen titel alltså. Vi har ingen titel. Det hade varit så jäkla skönt att få. Vi vinner åttondelsfinal. Vi är i kvartsfinal alltså. Alltså shit, det är så jämnt där uppe i toppen nu. Nej, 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 nej. Där kom första förlusten på länge faktiskt. Innan vi liksom simulerar matcherna här mot Bayern München vill jag bara kolla hur det ser ut i ligan. Nej. Okej, de har inte spelat ännu Bröndby, men vi ligger på 50 poäng där och Bröndby möter alltså Elfsborg ser det ut som. Nej, de har någon annan match här. Skitsamma, sak samma. Jo, MFF borta, det är bra dock. Jag förstår er som tycker det är dumt att simulera en sån här match med ett sånt här dåligt lag i jämförelse med vad vi kan ha på plan. Men det handlar om att spara på krafterna, att ligan är det absolut viktigaste. Okej. Det är väl för att de också har... Okej, men vi möter dem sen på liksom Allianz Arena. Där är det kört. Okej, Århus har vunnit sin match. Vi möter Bröndby nu. Vi kan gå förbi dem och vi kan ta över serieledningen. Men vi måste vinna och det är borta i sådana fall. Okej, men kryss här är okej. Det måste jag säga. Kryss är okej. Men vi ska såklart in och försöka vinna. Men det är med det bästa laget vi har. Jag tror Dalan får spela. Jag gillar honom som mittback. Han är riktigt skön att spela med. Har också bra styrka, bra uthållighet. Maxfart. Åh, 89. 89! Det här är en bra spelare för er i framtiden. Nej, vilket toppmöte. Det är alltså en ny match i Köpenhamn. De är ju därifrån. Vi har faktiskt mött Bröndby i en match i på ungdomsnivå då. Och de var ruskigt bra då. Jag kommer ihåg vi mötte dem med Alet Tiko hette vi. Eller om det var att vi var Halmia då. Men jag tror det var Alet. Och vi mötte dem för att i utbildningssyfte då. För att danska ungdomsakademier är ju väldigt duktiga. Och de var otroligt bra. Jag tror vi förlorade med 11-0 eller något. Vilket vi inte brukade göra, men det var otroligt att möta dem faktiskt. Inte gå bort oss. Oj, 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 oj. Men hur kan den gå in? Jag förstår inte. Det där är dåligt målvaktsagerande. Han ska kunna göra bättre där. Svanis tappar inte den här matchen direkt nu alltså. Albert skickar den bollen över för Almqvist. Kan han hitta läget? Oh, han hittar passningen. Åh, Sigurdsson. Och få tillbaka bollen. Mycket bra spelat här. Anor Sigurdsson. Anor Sigurdsson skjuter i mål. Det där är viktigt. Det är 1-1 i den här matchen. Det där är mycket bra. Ta bollen. Nej, nej, nej. Visst. Men Sigurdsson, det där är viktigt för oss. Det är en svår match alltså. Det är en svår match. Om man liksom jämför de här matcherna när vi möter Bröndby, Köpenhamn och så vidare.
och Århus dessutom och jämför det med typ Bodø Glimt som ligger i mitten. Det är stor skillnad alltså, jag märker det. Och jag märker att det är svårare som tusan här, och det är väl bra på ett sätt att det är svårare. Bollen ut mot Abraham, söker någon typ av skottläge. Hittar in den bollen för Krygård. Han kan skjuta, eller? Ja, ja, visst. Albert, som har gjort mycket mål för oss. Almqvist. Kan han få ner den bollen? Han skjuter! Ah, gött. Nu är det faktiskt vi som har momentum i den här matchen. Och det gillar vi. Oh, Almqvist! Kan han komma förbi? Visst gör han det? Och det är mål! Det är mål! Det är Krygård som kommer springandes upp som en elefant. Och bara trycker och vräker in den där bollen bakom nät. Oj, oj, vad vackert. Så ja. Där är han enorm, Almqvist. Och han kan också assistera spelaren. Och kan vi få en chans till innan det är paus. Åh, vad onödigt att jag la den direkt där. Så är det. Vi kommer simulera andra halvlek här. Kom igen nu. Yes. Vi vinner. Åh, alltså vilken vändning av mig i första halvlek. Bra jobbat där. Faktiskt. Om jag hade haft mer tid på mig hade jag satsat mer på det här. Men jag kan inte göra det nu. Vi får se. Om vi går vidare nu så är det sjukt alltså. Ja, det är inte långt ifrån. Viktig match hemma mot Strömsgodset med ett bra lag. Vi vinner 4-2. Abraham, Sigurdsson, Almqvist. Jäklar. Det här är ju faktiskt ganska kul. Vi har Midtjylland har vi nu i kuppen. Det är ändå kvartsfinal. Vi har ändå någonting på gång där. Och i ligaspelet så ligger vi etta. Men det är fruktansvärt jämnt. Jag vet ju hur mycket det kan svänga. Så att vi ska verkligen liksom försöka ta match efter match. Det är mycket kvar. Jag tror ändå vi ska liksom simulera den här matchen. Fast kunna hoppa in. Okej, vi ligger under med 1-0. Och jag hoppar in här i 65 minuten. Jag kommer göra lite byten snart också. Men nu kör vi. Försöker vända på det här. Mycket bra spelat. Oh, vilken passning för Sosa. Vilket mål. Vilket mål det där är. Sosa är det som kvitterar för Norrköping. Alltså den där chippen av Bohinen som vi bytte in nyss för Sosa. Den är... Nu då. Den bollen är bra va? Till Adegbenro. Oh, nu då. Shabani in i mitten. Oh, nu. Så. Nej, skjut. Vad händer? Åh nej. Chilofia gör mål i 89:e. Nej, fy tusan vad otur vi har alltså. Jag gick ju in här för jag ville satsa på kuppen och så klarar vi inte det. Alltså hur kan vi ha 52 i betyg? Jag förstår inte det FIFA. Kom igen nu. Alltså vi kan ta en utvärderingssamtal. Nu har vi alltså bara en titel kvar. Vi kan vinna den här karriären. Och det är alltså inte borta mot AIK, men det är i ligan. Vi vinner 3-0. Ah, shit vad jämnt det är. Nu är det match mot Nordsjälland borta. Alltså min liksom tanke här är att vinna. Men jag har en känsla av att det kommer bli kryss den här matchen. För man, ja, alltså kolla. Vi förlorar, vi tappar poäng. Ja, Koffe vill lämna klubben. Han är lack för sin lön och allt möjligt. Jag vet inte vad det är. Men han får lämna klubben. Det här är alltså sista säsongen. Jag hoppas vi inte får sparken innan den är slut bara. Det hade varit hemskt om vi får det. Kom igen nu då. Åh, Molde. Shit, vilka matcher vi har nu. Alltså grejen är så här, jag har spelat in så himla länge nu den här episoden. Så att jag kommer behöva simulera fram till det är slut liksom. Och spela kanske någon match i slutet. Hemma mot Molde, det är en svår match. Vi vinner 3-1. Det är Abraham gånger 2 plus Almqvist. Olsson är sold till Brentford. Jajamän, det är bra. Oh, en fin anfallare här. 5-star skill moves från Norge. Halvårsen. Ja, det där är laget alltså. Det är ett fint lag. Det får man säga. Frågan är om vi ska köra med Lauri. Sen, men vi gör det. För Dalarna har varit bra faktiskt. Vi vinner 3-0. Det där spelar inte så stor roll. Albert gånger 2. Jag fattar inte. Utvärderingssamtal inbokat igen. Det enda jag är rädd för nu är att vi inte ska få spela klart den här säsongen. Grejen är så här. Jag har gjort en del mål. Problemet är att vi har misslyckats i kuppen. För de där är liksom löst. Det där har vi inte lyckats med helt. Det där har vi ju misslyckats med totalt kan man säga. Där har vi ju en chans kvar att lyckas. Det där har vi ju inte heller lyckats med. Ja, bortamatch uppe i Trondheim mot Rosenborg. Vi tar ett kryss där. Hemmamatch mot Ålborg. Det här är superviktigt. Vi vinner 4-2. Oh, vad viktigt det är. Oh, så gör mål Abraham. Och kom igen. Abraham har varit jättebra alltså för oss. Vi är inte på rätt spår. Jag vet. Jag orkar inte. Alltså det är för jämnt. Alltså kolla den tabellen. Shit. Hemma mot Malmö. FFF. Kolla vårt lag. Det är så jäkla fint. Kom igen nu då. Kom igen nu Peking. Vinn den här matchen. Yes, vi vinner.
Vi vinner, det är Abraham i 88. Tänk de scenerna på riktigt. Varför är det inbokat ett utvärderingssamtal när vi vinner och vinner och vinner? Jag tror jag kommer få sparken alltså. Jag tror jag kommer få sparken innan det är slut det här. Vilket är ruskigt dåligt. Alltså, det är det jag ogillar med FIFA. Nej, jag blir lite besviken på FIFA om det ska bli så. Bara för att göra vissa spelare glada här. Vi måste göra så här för att försöka inte få sparken. Vi möter Bodø Glimt hemma. 2-2. Det är ändå okej. Det är ändå en svår match. Alltså tänk vad hemskt att vara tränare och liksom vänta på ett avsked att få kicken. Alltså det måste ju vara hur hemskt som helst. Cassini, han får ny lön och allting. Han är nöjd. 4 matcher kvar av säsongen. Kom igen nu Peking. Låt oss vara kvar som ledare. Silkeborg på hemmaplan. Och vi vinner 3-2. Varför släpper vi in så mycket mål? Sigurdsson gör 2 mål. Albert 1. Yes. Men säg mig hur vi får minus 1 i betyg för att vinna match. Och har en jättebra utgångsposition just nu för att vinna ligan. Vi är så nära att vinna ligan just nu. Mycket bra att vi kan byta position på Bohin. Det gör vi. Han blir 78 ratad där. Defensivt ankare. Perfekt. Alltså kolla på tabellen. Vi har 23 vinster, 7 kryss, 5 förluster, 80 mål. Vi är riktigt jäkla vassa. Nu möter Bröndby ska vi se. De möter Molde på hemmaplan. Om de kryssar den 72 poäng och vi vinner vår match, då har vi 79. Då har vi vunnit ligan. Så att nu handlar det om att vi kommer simulera matchen mot Häcken borta. Och så hoppar vi in i den om det finns möjlighet att vinna. Vilket jag inte vet om vi vet. Oh, kolla där. Almqvist Gudmundsson är uppe i skytteligan där och jobbar. Ja, men det hade ju varit viktigt för mitt förtroende som tränare. Annars får jag ju kicken liksom. Det som är skönt nu med Bohinen som central defensiv mitt. Det är att vi kan spela så här istället. För nu har vi alltid kört med Krygård som var avstängd nu senast. Krygård har varit grym alltså. Han har gjort så jäkla bra prestationer. Men vi kör så här i den här matchen. Nu är det dags att säkra guldet. Hoppas vi kan göra det. Det hade betytt så jäkla mycket. Så ja, där har vi alltså 1-0. Det är Paulus Abraham. Och det kommer ett till mål. Vi leder 2-0. Och det är Pontus Almqvist som vill vinna skytteligan. Det här kan vara guldgivande. Det här kan vara ett sjukt slut på den här serien. Att vi kan vinna guldet i Nordiska Superligan. Hoppas vi gör det nu. Nej, nej, de gör mål i slutet här. Och nu kommer det som sagt att lagga. En sak jag räknade ut nu faktiskt när jag simulerade här. Det är att vi har, i den här startelvan har vi 5 stycken islänningar. Vi har 4 stycken svenskar och vi har 2 stycken norrmän. Är det borta på Hisingen på Bravida Arena? Det där vi ska vinna guldet. Frågan är om vi vinner nu. Det kanske inte vi gör ens. Men det är bra för då kanske jag inte får sparken. Okej, nu blir det intressant att se om vi har vunnit ligan eller inte. Eller hur ser det ut? Har vi vunnit ligan? Nja, det har vi nog inte gjort. Alltså, vi har bara vunnit en match. Vi har bara vunnit en match och vi får inga segerscener. Vilket betyder att det fortfarande är kamp om den där titeln. Dock så har Bröndby inte spelat ännu så det var därför. De kan fortfarande vinna. Ja, nu kan det avgöras då mot Elfsborg. Och då gör vi på samma sätt. Elfsborg har liksom ingenting att spela för. Så att jag hoppas vi, om vi vinner nu, då är vi säkrade helt klart titeln. Om vi kryssar så får vi avvakta hur det går med Bröndby. Om vi förlorar så finns risken att vi inte tar guldet. Åh, vi är så nära att börja bra i den här matchen. Ja, vi gör det också. Paulus Abraham, så ja. Swanies Army, om du har kollat ända tills nu, det här är en lång video. Hashtag Abraham. Så är ni riktiga kungar alltså. Tack. Vad händer? Vad är det som händer? Albert gör mål. Albert gör 2-0. Ja, nu går vi verkligen mot ligatiteln här. Ja, jag hoppar in sista 20 här. Det kanske var menat att vi skulle köpa Paulus Abraham istället för Vålemark. För Abraham har varit en guldhjälte. Han har gjort så jäkla mycket bra saker. Nu då, kan vi utöka? Det är en bra boll. Nej, det var det inte. Ja, nu kommer Elfsborg fram här. Ockels. Ut på kanten. Ondrejka. Simon Strand in i mitten. Bra stoppat. Nej. De gör mål! Nej, det här är inte helt klart ännu. Vi ska ta in lite förstärkning här. Vi tar in Wahlqvist. Det är lite mer defensivt. Nej, fy fasen, Swanies Army. Vad vi har kämpat för den här segern. För den här titeln. För den här fina nordiska superligan som vi äntligen kommer att kunna titulera oss som mästare. Och Peking-fansen har rest hit till Borås Arena och får äntligen fira efter att...
Abraham och Gudmundsson stått för målskyttet i den här borta matchen mot de gulsvarta Elfsborg. Och ja, men det här känns ju fantastiskt. Vi har krigat så jäkla länge för att nå den här titeln. I förra episoden så kändes det som att vi var så långt ifrån hela vägen in. Vi kom trea till slut. Säsongen innan dess då var vi nära, men vi föll på målsnöret. Första säsongen gjorde vi jättefint. Slutade till slut fyra. Så att nej. Jag ska se om vi kan lyfta titeln i titeln, pokalen, i sista matchen här. Men Bröndby vann dem med, så det var viktigt att vi vann den matchen. Jag hoppar in typ när det är en minut kvar i sista matchen. Ole! Ole, ole, ole. Svarnes Army, vi leder med 1-0. Det är 3 minuter kvar av matchen. Vi går in och ska försöka lyfta pokalen om vi får den. Jag minns att vi inte fick det senast jag gjorde någon karriär. Och det som är bra är att det är Almqvist som har gjort målet, så att han kommer kanske vinna skytteligan. Jag vet faktiskt inte hur det ser ut. Åh, alltså, Abrahams, jag ska inte klaga på honom, för han har gjort det jättebra. Nu kommer signalen, nu kan vi få fira. Och så hoppas jag att vi får den där pokalen upp mot himlen. Ja, men visst blir det så kanske. Det är hemma på Platinum Cars Arena, där Peking får fira. Almqvist är det som gör målet. Vi vinner även sista matchen. Vi tar 85 poäng den här säsongen. Det första svenska laget någonsin att vinna en nordisk superliga, efter att danska lagen dominerat totalt. Inte ens Norge fick med sig en titel under den här 5 avsnitt långa serien. Hoppas ni har gillat den. Hashtag då. Abraham körde vi på. Abraham. Ni kan hashtagga Almqvist också om ni vill det. Men om ni hashtaggar Abraham, då vet jag ni har sett ända tills nu. Det betyder galet mycket. Nu får vi se när Ayam Oso. Jag minns tillbaka på matchen mot Bröndby, den här episoden när jag vände 1-0 till 2-1 under den halvleken vi spelade. Den kan ha varit avgörande, för efter det har vi vunnit i princip alla matcher, kryssat någon, men jag gjort det jättebra. Så att det där var en match som jag tror bytte riktning för oss den här säsongen, när Ayam Oso får lyfta pokalen upp i luften. Och det är alltså en titel, den första, men det blir också den sista den här serien, när jag är tillbaka den 29 september, alltså tror jag det var torsdag den 29 september, med mer FIFA, och då FIFA 23, vilket blir galet fint. Det finns mycket fina news, vad man säger, uppdateringar med det spelet. Men det här är otroliga scener att se. Vi har kämpat för det här. Ayam Oso var på mig. Vi behöver bättre spelare. Vi behöver ett nytt lag. Men vi har gjort det här laget så realistiskt som möjligt, med så mycket inhemska spelare som möjligt, med så mycket fin identitet, med akademispelare, produkter. Jag menar, Tolasius är kvar. Vi sålde Bergman i för sig, men det var också en typ av realism att göra det. Pontus Almqvist är kvar. Det är en liksom gnugge som var i Peking för länge sedan, och nu får han göra det med det här laget. Nu kommer säkert den här videon bli superlång alltså, men ruskigt jäkla kul. Hoppas ni har gillat den här serien. Då får ni gärna tumma upp den här till 500 likes. Vi ska kolla statistiken också innan vi lämnar helt totalt. Och vilken lättnad att jag inte fick sparken. Till slut ser det ganska stort ut, det här avståndet. Men de behöver ju inte spela för att vinna i slutet här, när vi redan har vunnit. 85 poäng tar vi. 26 vinster, 7 kryss, 5 förluster. Ja, men det är så jäkla imponerande. Så stort är det för oss att vi tar den där titeln. Vilka åker ner? Är det AIK? AIK, Silkeborg och Djurgården får kvala för att hålla sig kvar, alltså efter den här sjuka säsongen. Mycket imponerande. Vi ska se skytteligan. Hoppas Almqvist vann. Ja, men visst gjorde han det. Albert kommer tvåa. Almqvist vinner. Ja, men vilken... Alltså, det där var häftigt att vi lyckades få honom till en CF, och att han presterade som den CF han var. 85 rated Almqvist alltså. Det är otroligt alltså. Det är så sjukt. Och det hoppas jag också ni tycker. Det är så jävla häftigt att vi, ursäkta för att jag svär, men det är så häftigt att han lyckas på det sättet han lyckades med den här säsongen. Det var inte alls klart. För senast vi gjorde så med Anor, när vi hade honom där, Anor Sigurdsson, så gick det inte alls så bra. Men nu gjorde det 27 mål. Albert gjorde 20. Abraham, alltså 14 plus 9 i ligaspelet. Det är jättebra, så det är 20, ska vi se, 23 poäng va, blir det. Min matematik kanske är sämst nu, men jag är så jäkla trött. Men mycket, mycket vackert. Ni ser själva här, ni kan liksom bläddra igenom. Det kan inte alls göra, men jag gör det i alla fall för er, om ni vill titta och pausa någonstans på det här laget som har gjort det. Ja, men
Tusen tack för att du kollade på den här serien. Det betyder otroligt mycket för mig. Så får vi alltså ses i nästa FIFA 23-video. Vad det blir för karriärläge, det får vi se. Ni har i alla fall chansen att påverka om ni skriver i kommentarerna. Och som vi ser på tabellen här så kom Göteborg äntligen upp i ligasystemet tillsammans med Vålerenga från Oslo. Och dessutom då Viking, Odense och Sønderjyske som får kvala. Ja, men tack så mycket för att ni kollar. Ni får det riktigt bra. Jag älskar allihopa. 500 likes, ni är bäst. Hej!